Vattensystemen i Nordanstigs kommun består av Harmångersån och Gnarpsån med tillhörande sjösystem. Harmångersån börjar nere vid Strömsbruk och går upp och förbi Hassela. Gnarpsån rinner förbi centralorten och ut i havet. Det finns flera biflöden kring Harmångersån. Som här, till exempel Lillån, som startar vid Holm vid Strömsbruk. Och via Harsjön går den ända upp till Kittesjön. Ja, först var det järnbruk och sedan pappersbruk. Miljömedvetandet, det var på den tiden obefintligt. Båda verksamheterna spädde ut gifter i omgivningen. Flottningen krävde att man skapade flottningsvägar som bland annat innebar att stenarna fick dras åt sidan. När flottningen sedan upphörde började växtlighet ta över sandbankar och bildas, vilket betyder att lekbottnarna försvann. På väg upp till Hassela så finns fortfarande en del vandringshinder i form av kraftverk och andra dammar som måste bort. Nytagna bilder visar eländet från Storsjön och upp mot Hassela. Arbetet går ut på att återskapa lekplatser och ynglingshabitat. Och det gäller inte bara fisk, det gäller ju all form av biologisk mångfald som till exempel kräftor. Här ser vi det arbete som har gjorts i Gnarpsån före och efter. Det var mycket frivillig arbetskraft som hjälpte till att köra hit stenar och sedan placeras ut. Här ser vi före och här efter att stenar har placerats ut. Tack vare Elkraft Sverige AB så kunde vi under 2015 återställa en del av Harmångersån i Strömsbruk där vi får maskinbiotoper. Här har återskapats ett ynglingshabitat. En viktig del i vårt arbete är också att öka beståndet av vild havsöring genom att driva ett eget kläckeri där vild havsöring fångas in, honorna kläms på rom och hannarna på mjölke. Och sedan så sätter vi ut dem och då kommer de att lära sig att äta och skaffa mat själva. Och de som då överlever kommer att bli präglade, som vi säger, i det här vattnet. Så efter kanske 2 år åker de ut i havet. Och återvänder efter ytterligare cirka 2 år. Så om 4 år så hoppas vi få tillbaka några som ska gå upp och känna sig hemma och leka. Så vi får ännu fler havsöringar i våra fiskevatten. Vi har ju en otrolig potential i den här ån. Men saker och ting måste göras. 2014, ja. Då körde vi ut en jävla massa sten i ån. Vi får ju inte köra ut någon maskin här, för det är gifter i ån här. Så att här får vi göra allting för hand. Vi flyttade ut mellan 80 och 100 stenar den sommaren på de här lekplatserna, de här olika lekplatserna som vi då har gjort. Vad gav det för resultat då? Det var en enorm lek. I fjol höst, augusti, på den lokalen där ute, från 7,5 individ till 70 individer. Och den där kanalen där nere, från 20 individer årsyngel till 200 individer. Det har alltså 10 gånger föryngringen. Nu år 2016 så kommer arbetet ovanför Storsjön och upp mot Hassela att intensifieras. Och det finns mycket i den biologiska mångfalden som är villkoret för att fisken ska trivas och för att vi ska få återskapa fullt liv i våra vatten. Under 2016 kommer vi att använda medel från Elkraft Sverige AB till att återställa vattnet här vid Holm i Strömsbruk.
Med bidrag från bland annat Nordanstigs kommun och egna medel så kommer vi att sätta upp ett nytt kläckeri med större kapacitet. Här är en skiss över hur det är tänkt. Ja, här vid Sinde som är utloppet från Storsjön ner mot Harmångersån och Strömsbruk. Så här fint kan det vara under forsens dag i Sinde. Vatten släpps på i gamla fåran. Och så här ser det ut resten av året. Men kraftverket har sitt. Det är här vi vill se vattnet forsa ner och fisken leka och vandra. Kanske till och med någon våghalsig forsrännare vill utmana forsen. Det är inte bara fisketurismen som kan få sitt lustmäte tillgodosett här i Nordanstig. Mörrumsån omsatte 50 miljoner på sportfiske i fjol, gjorde de förra året. Av de 50 miljonerna så sålde de fiskekort för 600 000. Var la de resterande 49 400 000? På boende, på mat, på service. I kommun? Ja. Visst är det fantastiskt vilken pärla vi sitter på? Ska allt vårt arbete vara förgäves? Nej, samtliga vandringshinder måste bort.